Då har vi nästa, Color plus bok. Lila. Så kör jag, går på den färgen som står där nere. Jag gillar de här böckerna. Det finns gott om plats här inne på grund av, den är faktiskt perforerad. Jag sa på en annan bok att den inte är perforerad, men den är perforerad. Ska man vika efter den perforeringen, som, eller riva efter den, så får man vika många gånger innan. För den är inte jättebra perforerad. Men jag skär, det är lättare. Det är en bild på varje sida som ni ser. Helt okej papper. Inget supertjockt papper, men det är helt okej. Med tanke på att den kostar 30 spänn så tycker jag det är en väldigt prisvärd bok. För jag gillar bilderna i den. Det är väldigt varierat. Det är stora motiv och det är pilliga motiv. Och knasiga motiv. Snubbar i pyjamas. Jag får lite så här halvtaskigt humör när jag inte riktigt hittar någon bild jag vill måla. Då brukar jag faktiskt måla i dessa. För här hittar jag alltid någonting. Nu saknas det några böcker i den här. Nej, det saknas inte några böcker. Det saknas några bilder i den här boken. För jag har ju, river ut alltid mina bilder som jag målar. Så det kan finnas någon saknad bild. Hoppsan, det kommer en målarbild. Rebecka, det är Dorens flickvän det. Hon har målat i min bok. Den kanske jag ska ta ut förresten. Den var gullig. Elf. När min dotter var liten så sa hon alltid helifant. Och hon kunde ju skriva redan när hon var typ 5 år. Så frågade jag henne en dag, men heter det verkligen helifant, Therese? Ja, helifant. Ja, men hur stavar du till helifant? H-E-L-I. Så hon stavade helifant också, så det är klart att då heter det ju helifant. Så, nu har ni sett den. Jag glömde jag visa den igen. Ja. Så, kolla plus lila. Kirvipen.